välkomna, vi har fått ett Borås Gaming. Ja, idag ska vi smaka på olika vanilj, apelsin. Vanilj, apelsin. Se hur den går, smaka. Skål. Vad fan? Den smakar fan inte apelsin. Smakar mest vanilj. Ja. Stod det att det ska vara apelsin med? Apelsin. Nej. Pytte lite apelsinsmak, men vaniljen tar över. Jag trodde apelsinen skulle ta över vaniljsmaken, men vaniljen tar över. Då ger jag den en 3 av 5. 3 av 5 är det. Sen har vi en ny Fox, från Fox, Vanilja P. Ska vi se hur den är. Vanilj och päron. Fy i helvete är detta. Nej, vanilla och päran går ju fan inte ihop. Nej. Ja. En 2 av 5 får han av mig. En 2 av 5. Ja, det var det. Det blir en ganska kort video. Ja. Om ni gillar den här videon, tumme upp den, prenumerera, kommentera, dela. Så hörs vi i nästa video. Ha det gött. Hej då.